Hallå allihopa, jag heter Seves. Välkomna till del 2 av min gameplay av My Time in Portia. Eller at Portia. Vi avslutade förra avsnittet med att bygga en grinder. Om jag inte missminner mig. Och den står här, ja. Nu ska vi bygga en... ska vi se, bridgehead. Den la vi ut här, ja. Hardwood plank, copper pipe. Så det vi behöver är alltså... vi ska göra 2 såna här. Så vi ska ha 6 stycken copper pipes. Och vad krävs det för att göra en då? 2 copper bars. Så vi ska ha 12 bars. Hur många har vi? Vi har inte en enda. Det här är koppar. Vi har 8 ores i alla fall. Behöver mer fuel kanske. Vi hugger ner lite träd så vi får mer fuel. Jag har ju testat det här spelet några gånger, men det här är nog det längsta jag har kommit. Så allting härifrån är nytt för mig. Så nu kommer det inte gå lika smidigt som det har gjort innan. Ska vi se. Men... krävs det 3 ores att göra en bar? Vi skulle ha 12 bars. Och det blir... hur många kan vi göra? 2. Då ska vi ha 10 till. Med en... jag orkar inte tänka. 3 pipes. Gånger 6, 12. 12 bars. Vi har 2, vi ska ha 10 till. Det är 30, 27 års ska vi ha. Med de här ska vi ha... Nej, vi ska ha 30. 30 med de där. Då drar vi och fixar 30. Ja, vi tar det där sen. Just det, jag kan springa fort. Åh nej. Kva, ja. Fly kick. Så vi ska ha 28 till då. Oj, det var fler här nu. Trevligt. Ta inte mina grejer bara. Då blir jag lack. Vart hämtade vi... det var här vi hämtade koppen. Ja. Okej. Då är det bara att vi står här ett tag då. Det tar inte allt för lång tid i alla fall. Sexton, 18. Får jag 2 ibland? Eller alltid? 3. 2. 1. Okej. Så det är slumpat hur många man får. 30. Jag vet inte, jag tar några extra. Det kommer säkert ändå inte räcka. Vi ska säkert ha några till att göra en bridge body också. Men vi kör så där. Så får vi se hur långt det räcker. Ut igen. Måste alltid ha boxningshandskarna på. Ifall det blir trubbel. Jag vet inte. Det lär ju finnas... jo, det finns ju fiender. För de snackade ju om att det fanns robotar och grejer. Som man kunde slåss mot senare. Nej. Ja, okej. Okay. Vi gör så många vi kan. Hur många kan vi göra? 9 bara. Ja, det har att göra med... detta, tror. För
För jag bör ju kunna göra tre till. Eller är det bara att man kan ha max 10 igång samtidigt? Kanske, kanske. Hur många bars har vi nu? En. Perfekt, det kommer vi långt med. Eller inte. Vad var det mer? Hardwood. Vart får vi hardwood ifrån? Det vet inte jag. Jag har ingen aning. Kan man göra hardwood? Svårt att tro det. From civil cutter. My civil cutter. Måste jag göra en till maskin? Så det här ska vi göra sen. Vi måste göra en cutter först. Antar jag. Ta bort den. Civil cutter. Där. Här. En sån ska vi göra. Oh, jag trodde det skulle vara mycket lättare nu i början. Inte att vi skulle behöva göra massa andra saker. Copper blade. 2. Stone brick. Hur får jag stone brick då? Är det här? Nej, här. Nej. Nu är ni säkert jättearga för att ni har sett det redan. Det var jag som missade. Stone. Brick. Vart står det då? Stone brick. Det är ju bara sten. Kan jag huggas ner den här muren här och få stone brick? Nej. Det kan jag inte. Här gör jag väl inte stone bricks. Det låter konstigt. Nej, det gör jag inte. Men jag gör copper blade. Vi ska två. Jag har stone bricks här. Jajamän! Men det kan jag inte göra nu för jag... Det känns som att det är mycket vänta i det här spelet. Vi går och plockar lite trä så länge. Lite sten. Det här tar vi bort. Undrar hur mycket man kan bära med sig. Om man helt enkelt kan fylla alla sina slots här. Jag antar att att det är lite som Minecraft, att man kan stacka ett visst antal och sen fylla ett visst, eller så många slots som man har bara. Inte någonting med vikt hoppas jag. 22 timmar. Ja, vi kan reparera huset så länge. Har vi allt vi behöver för det? 2 wood. Det är lite känner jag. Vi hugger ner något träd. Oh, level up. Mer stamina. Mycket mer stamina. Oj, oj, oj. Tackar, tackar. Det här trädet ser lite annorlunda ut mot de andra. Undrar om jag får något annat av. Nej, wood. Så, det får räcka. Fix the gap, yes. Ja. Så ja. Fix the gap. Yes. 20 wood. Jag har inte 20 wood. Ja. Vad mer kan jag fixa? Det är bara det här kvar. Behöver jag 20, jag 6. Vi hämtar mer. Vi tar de här. Jag
Undrar om det här växer tillbaka. Eller om man kan plantera mer trä. Det känns ju tråkigt att hugga ner alltihopa. Det blir bara ett väldigt stort öppet landskap här när vi är klara. Så, det ska räcka. Ja. All the gaps have been fixed. I'm finally going to have a good night's sleep. Betyder det att han sover lite längre och att jag får lite mer stamina? Vi kollar. Timmarna tickar iväg i alla fall när vi sover. Så då kanske kopparna smält färdigt. Jo då, kolla nu fick jag full. 235. Stamina. Och allt hade smält färdigt, va? Jajamän. Eller 0 av 5. Fuel depleter. Refuel. Undrar om man kan ha något bättre bränsle än... Va? Sand, jaha. Tänkte, vad är det här med mitt att göra? Ingenting. Dit ska vi. Och man kan ha något bättre bränsle som gör så att det går fortare. Kanske. Och håller längre. Vad skulle vi göra nu? Vi skulle göra copper blades. 2 stycken. Nej. Så ja. Ja tack. 2 timmar. Vad mer? Stone brick. Men det fick vi härifrån. Undra om vi ska... Eller kan man göra flera saker samtidigt? Det borde man kunna. Många stone bricks. 5. Nope. Ska vi gå och mina lite? Så länge och se. Får vi se hur långt det har kommit när vi är tillbaka. Den här kan ju inte ta så lång tid i och för sig. Nej, den där är snart färdig. Men vi går och minar lite, tror jag. Så får vi se. Om vi hittar något kul, kanske. När jag testade förut så hittade jag en soffa. Jo då. En rosa fin soffa. Så man kan ju hitta möbler till verkstaden. Vad är det här? Är det här mitt? Nej. Oj. Vem? Ah, store. Jag tänkte att det var förvaring som storage. Jag är inte alls med. Nej, jag vill inte köpa. Undrar om vi kan sätta upp en store. Liksom om man har massor av massa saker, någonting man inte behöver. Att man kan slänga upp en affär. Och att NPC:n handlar av en. Det hade ju varit någonting. En disk? Det var inget speciellt precis. Är det bara de två? Jag vill inte mina så långt för att få grejer. Finns det ingen annan? Någon som är lite... Närmare ytan.
Nej, eller? Eller måste jag göra om det här? Eller ja, den uppdateras bara när man står still. Det är 14 meter, det är ju rätt långt känner jag. Om vi hoppar ner här då, i vår lilla grop. Vi tar den här. Så kan vi säkert komma åt andra där nere sen. Så, här får det bli. Dig dig hole. En fan. Mitt första fan. Ooh. Får bättre health. Här då. Okej. Okay. Det var ingenting som man satte ut. Det då. Mm-hmm. Undrar om man kan sätta ihop det om man hittar alla bitar. Kanske. Då ska vi se. Här. Kolla, nu är det nära till de här två. Perfekt. Ooh, what's this? Weird glass jar. Del 1. Det är samma sak här, att man måste ha alla delar. Nästa. Där. 5 meter. Oh, del 1. Då har vi 2 delar. Antagligen, eller förhoppningsvis, så behöver vi bara en del till. Jag vet inte vad det ger oss, men... men det kanske är så att vi kan sälja det och få lite guld. Vad är det? Nej. Jag hoppades på att det skulle vara våran glass jar. Som vi så mycket söker. 12 meter. 11. Ta väl den där. Vi ska ju neråt, känner jag. Eller? Ja. Klart vi ska ner. Så ska jag hitta ut härifrån sen. Kom igen. En sak. En telefon. Vi kollar här först när vi är här nere om vi har någonting i närheten. Nej. Då går vi ut. Är det härifrån vi kom? Nej. Var kom vi ifrån? Där. Det är lite bökigt att komma ut. Stamina. Vi tar den här. Vi har en grop här. Det skadar inte. Med detta. Kolla här. Det är jättebuggigt att komma ut. Upp då. Vad har vi fått? Telefon. Porslin. En glasbehållare. Research center. Vi kan ju... vi drar ut härifrån. Här är ett litet knep. Vänta, om man tryckte på kartan tror jag det var. Sen E. Då kommer man till ingången. Eller utgången för våran del just nu.
Vi drar till Research Center och kollar vad vi kan göra med de här CD-skivorna. Är det dit? På kartan, ser ni? Vad är det? Ska de till olika ställen eller? Det ska de. Vi tar det där först. Nu plogar de utanför här. Vi drar dit först, känner jag. Men det, tar man innevägen dit eller utevägen? Eller ska jag upp här? Är det där uppe? Det måste det ju vara. Inte dit, hit. Kanske? Ja. Church of the Light. Kyrkan, ska man bli troende? Eller till henne jag ska. Eller honom. Skoja bara. Good day, builder. Oh dear. A data disk. Jo då. You know what this is? Of course, this is what the ancients used to store information on their technologies back in the age of corruption. It is highly dangerous because there's a chance this little item here could contain the blueprint for Armageddon. Oj då. Ja, det är nog en väldigt liten chans. You can't be that bad, right? You're what, 18, 19? The age of darkness is probably just another fairy tale story to you, right? When I was young, my great-grandma shared her first-hand account of the time before Peach, the time when folks lived in ruins underground. She went days without food, everybody fought each other over the most basic of things, and people were considered old if they managed to live to 30. And it was always, always dark. Imagine that, because that's what the end of the world looked like. That situation was created by the very same sort of dark technologies stored inside this little disc. Anyhow, I'm not trying to scare you, but it's the reality of your builder business. Dangerous technologies are spread all over the world, waiting to be stumbled upon and rediscovered. Places like the Research Center and cities like Vega 5 expedite the recovery. Calamity will strike again, mark my words. So, it's a priority of the church to seek out and destroy all the data disks and other dangerous relics. With help from ruin divers such as yourself, of course. So I can give this to you. Han är lite paranoid, huh? Yes, yes, that's right. The church will reward you handsomely for your efforts. We have in our possessions a vast amount of green technology learned through the ages. Wait a minute, I know that look. The church isn't against the use of good technology that can bring telesis to our society. We're only against dangerous technology. What kind of green technology? Mostly special seeds, you'll see. We can share what we have with you as you bring us more discs. You do know how to plant crops, right? Oh dear. Nej. You should ask your neighbor Emily about how to farm. Okay, great. Here, I'll take the disc and give you some seeds to get you started. Nice. When you discover more discs, bring them to us and we'll give you more seeds. You'll be doing this world a great service. Schysst. Seeds. Och XP. Med det här. Kan jag ta härifrån? Och det är mitt nu. Stal jag precis från kyrkan. Det känns inte bra, vi drar. Vi springer ner. Så tar vi oss till Research Center. Meet and greet. Det vet jag inte vad det är. Det var inte det borgmästaren snackade om i början, va? Var det härifrån jag kom? Det känns inte som det. Gick jag fel? Ja, det gjorde jag. Men det här funkade det med. Oj. Åh nej, min backpack är full.
Och hur löser vi det då? Ni får ursäkta om ni hör plogbilen där utanför. Det är inte meningen. Vi väntar med det där. Vi går tillbaka och kollar om vi kan sätta dem mer på grindern eller någonting. För det känns dumt om den ska stå och inte göra någonting. Vad är det här? Jag tänkte om det var någon storage eller någonting för mig. Kan man bygga en storage? En kista? Här! Det ska vi göra. 20 wood. För jag vill inte slänga någonting, men vi måste få bort lite ur våran inventory. Jag tänkte att jag skulle göra en let's play av Minecraft också. Jag har inte spelat Minecraft på flera år. Men då blir det vanilla, tänker jag. Men vanilla för mig, jag vet inte. Vanilla, det är väl helt enkelt att man inte har någon mods. Men när jag tänker på vanilla, då är det ju liksom att... Då tänker jag Minecraft Alpha som var typ 2010 eller vad det var. Det var ju bra grejer det. Vill jag minnas. Oj då. Hur gör vi det här då? Vi måste ju få bort någonting härifrån för att göra en kista. Kan vi lägga koppar här? Ska vi ens göra mer koppar? Eller om vi lägger tre trä. Där. Då har vi 20 trä här. Och sen när vi gör en kista. Då försvinner allt vårt trä och den där hamnade träet här. Är det? Ja. Så har jag. Ska man ha den ute? Nej. Det kan man inte kanske. Vi får gå in med den. Storage. Nära dörren är det. Nej. Där får det vara så länge. Så lägger vi i sånt som vi inte kanske behöver just nu. Det här. När ska man använda det? Jag vet inte. Marble, ingen aning. Kan jag inte... Ah, högerklicka. Det vill vi ha. Åh nej, jag måste nysa tror jag. Eller? Nej. Det är lugnt. Vi börjar så. Den här fläkten. Den kunde vi ställa ut i hemmet va? För att få mer liv. Där får den vara. Konstigt ställa om fläkt, men där ska den vara. Så. Då kan vi ta våra blades. Och sätta dit här. Fint. Det är en bar till att göra. Sen kan vi göra våra bricks. Som vi ska ha här. 5 stycken. Vi har nog tillräckligt mycket sten i alla fall. Kan jag tro. 8 för en. Då behöver vi 40. Det räcker. Men vi kommer ha ont om sten efteråt. Så vi hämtar lite till. Under tiden som vår sista kopparbar smälter. Det känns som att jag hackat de här redan förut. Undrar om de respawnar. Jag tror jag gjorde det. Nu har vi snart spelat en halvtimme. Det känns som en bra längd på avsnitten. Även om vi inte fick så där jättemycket gjort. Men
Det känns som att det är lite på grund av det här. Det här tar ju sån tid. Stone brick. Craft. 5. Vi fyller på det med lite mer. Så att den blir färdig under tiden som vi sover. Och sen i nästa avsnitt då ska vi till våran granne. Emily. Tror jag hon hette. Det här var ju snyggt. Hit. Så. 11 timmar. Jag hade hoppats på att hinna med mer i det här avsnittet, men nu fick det bli så här. Går vi in här så sparar vi. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Om ni gillar den här serien. Så ses vi i nästa avsnitt. Tack och hej!